Nu har det gått ungefär en vecka sedan jag sprang Hallands Ultra Beach. Nej! I fought the cow and I won. Och nu är det dags att börja höstträningen på riktigt. Jag har ungefär 2,5 månader kvar till Kullamannen nu. Och det innebär väl ungefär 2 månader kvar av träning. Jag är ingen fysioterapeut eller löpcoach och jag har ingen coach som hjälper mig med löpträningen heller. Så jag har lite hittat på efterhand som jag kör på. Så att gå igenom mitt träningsschema i detalj, det skulle nog inte ge så mycket för någon. Jag tror inte det är något man ska härma eller ta efter. Men med det sagt så finns det några viktiga saker jag försöker få med varje vecka. Åtminstone 2 ordentliga långpass. Och jag definierar långpass som allt över 15 kilometer. Varav ett är betydligt längre än 15 kilometer, som halvmara eller längre. Dessutom ser jag till att få med något tempo eller intervallpass. Gärna ett av varje. Men någonting som ger lite pulsökning och lite tröskel. Sen har jag varit alldeles för dålig med styrketräning. Men jag ska försöka få in det lite mer nu i höst i planen. Och då menar jag inte supertunga hantlar och bänkpress och de bitarna, utan lättare styrkeövningar. Mer anpassat för löpningen. Mycket fokuserat på rörelse. Och idag är jag ute på en halvmara. Ett långpass helt enkelt. Under hubben skojade jag lite med att jag har tränat mycket på att äta under semestern. Den här semestern har jag tränat på att trycka i mig mycket onyttig mat på kort tid för att fortsätta träna. Mycket chips framför tvn får det bli. Det är väl i och för sig sant på ett sätt, men jag har inte tränat det så mycket som jag borde. Någonting som absolut inte är självklart och något man måste träna på, precis som löpningen. Jag har fokuserat mycket på att äta kolhydratsbars och dricka mycket sportdryck och så. Det har hållit mig flytande och jag har kommit igenom 50 kilometer med det, absolut, utan problem. Men jag märker att det är 50 kilometer ungefär så börjar det bli krångligt för magen att springa längre. Så pallar inte magen med bara sådana bars och bara söta saker, utan om jag sa att jag ska prova äta chips mycket framför tvn så kommer det nog bli mycket ätande ute i löpspåret också. Prova olika saker, se vad magen tål och se vad jag kan tillgodogöra mig och hur det funkar. Och de här långa loppen brukar man skämta lite ibland och säga att det är mer av ett ätlopp än ett springlopp. Framförallt för oss som inte springer längst fram i eliten. Jag räknar med att hålla på en bra bit över 24 timmar och kanske närmare 30 timmar innan jag är i mål. Och det innebär ju att det är mer än ett dygn som magen måste fungera på och tillgodogöra sig den energin och få i sig. Så man slipper göra en sån berömd löpar-reset. När man kräks upp alltihopa och börjar om från början. Det hoppas jag på att slippa genom att hålla igång träningen i höst. Nu skördas det för hösten. Sommaren är slut. Glöm inte gilla och prenumerera för att se mer videos som denna om mina förberedelser inför Kullamannen. Och för att hänga med på mina lopp framöver och hänga med på Kullamannen 100 miles. Det stora målet i år. Jakten på ringen. Det finns även en spellista här med alla mina videos om förberedelserna. Nu är det dags att stänga av YouTube. Ut och spring. Så ses vi nästa. Adjö.